Vi ska fälla ett träd. Häng på. This is going down. Can I film a bit closer since you haven't gotten that far yet? Ja, jag ska akta väldigt strax. This picture is so gorgeous with the sun. Kan ni få ett träd, babies? Kan ni få ett träd? Hej, Stella. Trädet är nere, det har delats upp lite grann, sågats av lite, solen håller på att gå ner och vi börjar bli färdiga. Hoppas att ni tyckte att det var trevligt att titta på detta, jag tyckte det var asgött. Hoppas också att ni har en helt fantastisk dag, så ses vi nästa tisdag. Ciao, ciao!